Prinsessan Sofia, som assisteras av högskolans rektor. Då har den stora äran att du ska examinera de blivande Sofia-systrarna i sjuksköterskeprogrammet i Sofiahemmet högskola. Linda Adestam. Maja Andersson. Maria Andersson. Michelle Aru, Emily Backlund, Signe Bergendahl, Katrin Bjärnud, Emma Björnstrand, Ida Bolin, Amelie Engstrand, Linnea, Sofia Lovén, Janne Ludvigsen, Asfin Masrouli, Sara Madero, Simona Madeleine Vareskog, Matilda Varley, Frida Westberg, Mercy Vaniko, Julia Westberg, Lina Westman, Tindra Wikström, Therese Winarve, Ulrika Windolf, Anna Bramsby, Angelica Örnberg. En stor applåd!
För jag lovar att tröst och stöttning finns att hämta. Mina sidor. Vi har valt ett fantastiskt yrke där vi har möjlighet att göra så mycket gott för andra människor. Ett yrke där vi kan göra skillnad. Ett yrke som trots allt genomsyras av kärlek.